nyss medan jag väntade på att Buzz skulle pinna. Det tog en jävla tid idag, by the way. Han tog en för liten nål, säger han. Så det tog en jävla tid. I alla fall, medan jag väntade på att Buzz skulle pinna sitt testo, så satt jag och kollade på Regan Grimes bli tränad av Milos Sharshav. Milos Sharshav. Ja, King of Insulin. Jag tror alla vet vem det är om man är inne i bodybuilding. I alla fall, och han är ju känd för sina giant sets. Och när jag tittade på den videon, han bara matade Regan på set, på set, på set. Och det tog liksom aldrig slut. Det var helt galet. Så det man trodde liksom varje gång att de hade gjort ett giant set, att okej, men det där var sista liksom. Åh, bra jobbat, han flåsade och han var helt slut och så vidare. Och sen bara next up, och så började de om. Och så kom det in där typ mot slutet på passet. Så där tunga jävla axelpressar i slutet. Inte ens i början. Och det är att Milos bara matade honom. De bara körde, körde, körde. Och jag tänkte så här, alltså vad jag än gör på mitt axelpass idag, så kommer jag känna mig som en riktig mes i jämförelse med det de gjorde. För att den mängden volym och intensitet de hade. By the way, jag är en kroppsbyggare. Så för mig så betyder intensitet effort. Och inte hur tung vikt man använder, som det gör för powerlifters. Utan inom bodybuilding så är intensitet, det är bara effort. Det är bara hur mycket man anstränger sig. I alla fall. Så mycket intensitet de hade. Och så många sätt de gjorde. Och hur de bara fortsatte och fortsatte och fortsatte. Och jag bara kände att jag vill göra det där nu. Nu när jag ser honom göra det. Men sen så bara känner jag efter kroppen och bara, inte en chans att jag har återhämtningsförmågan idag att göra det jag precis såg honom göra. Men jag har gjort det. Alltså jag har haft perioder när jag har kört alltså sådana pass. När jag bara kör alltså tri-set, sen kör giant set, sen kör ett superset, sen kör en tung press. Alltså det är när man bara matar och kör nästa på nästa på nästa. Och jag funderade, varför kunde jag göra det då och inte nu? Och det måste ju ha någonting med återhämtningen att göra. Eller det har ju med återhämtningsförmågan att göra. Men jag har fortfarande inte klurat ut vad det beror på. Varför jag i vissa perioder kan och andra perioder inte kan. För just nu så kan jag inte. Jag bara känner det i kroppen. Det är inte en chans att jag kan det. Om jag gör det nu så är det en stor chans att jag är sjuk imorgon. Det är en väldigt stor chans att jag vaknar upp och är sjuk imorgon. Medans vissa perioder så har jag tränat på det sättet. Och jag har tränat nästan varje dag och bara matat. Och det funkar. Så det är fan, det är komplicerat det där. Jag vet inte, jag tror inte att man ska försöka klura ut den skiten. Utan jag tror att det är bättre att bara försöka lyssna på kroppen och göra det kroppen tillåter. Snarare än att försöka klura ut, och har jag ätit lite mer, har jag ätit lite mindre. Jag menar, för min del, jag ska vara helt ärlig, jag märker inte stor skillnad i min återhämtning om jag äter mer eller mindre. Och nu är det ju såklart med annorlunda i slutet på en diet, på en tävlingssatsning, när man ska upp på scenen och man är helt döende. Det är klart att då märker man skillnad ifall man äter lite mer kolhydrater. Extremt stor skillnad. Men alltså i vanliga fall, som typ nu, när jag har legat på 3000 kalorier fram tills nu, det är inte så att jag märker skillnad ifall jag en dag äter 3500 kalorier för att fylla på lite grann. Det är inte så att jag märker någon skillnad direkt i trycket i pumpen och sånt. Eller att jag pallar mer, eller att jag återhämtar mig mer och helt plötsligt kommer tillbaka och bara, nu kan jag köra igen liksom. Jag känner mig sliten, men nu har jag återhämtat mig av de här extra kalorierna. För mig har det aldrig varit så. Jag hör många som säger att jag åt lite mer och sen så blir jag starkare dagen efter, kan pressa tyngre vikter. Och jag tänker, wow, om det funkar. Alltså om det funkar så att du kan äta mer en dag och sen bli starkare. Men då tror jag trots allt någonstans att det beror på att då har man inte kosten under kontroll i allmänhet. Alltså då är man bara en vanlig bro som tränar, men man har inte koll på kosten. Man kanske är lite mer nybörjare, man har inte börjat ta det så seriöst än. Och då, om du klämmer en kebabpizza dagen innan du ska gå in i gymma, jajamensan, du kommer få ett PR, det kommer vara helt suveränt liksom. Skiten funkar, eller hur? Men om du är dedikerad kroppsbyggare och du äter som på klockan liksom, alltså på klockan men på rätt klockslag basically, du är liksom, du är programmerad som en maskin och du bara gör det. Då kommer din kropp vara så perfekt stämd att man inte märker skillnad ifall man fyller på lite grann. Om det inte är så att man har varit på underskott länge, då är det en annan sak. Har man varit på kaloriunderskott länge, då kommer man märka skillnad om man fyller på. Men annars nej.
På tal om kaloriunderskott. Jag har ju legat på 3000 kalorier. Rätt länge nu. Eller rätt länge, men ett tag. Och i början så tappade jag vikt. Så jag tappade och jag tappade och jag tappade. Vi snackar om Buzz Lightyear nu, by the way. Så Buzz Lightyear låg på 82 kilon. Inte så vacker vikt. För Buzz Lightyear hade varit sjuk och han hade ätit en massa skräp. Sen så sa Buzz Lightyear, okej, men det är dags för mig nu att börja deffa sakta men säkert mot sommaren. Så Buzz bestämde sig för att skära ner kalorierna eller sätta kalorierna på 3000 kalorier slätt. Nästan bara bra mat, ibland lite bröd, men annars pretty much clean rakt igenom. Och Buzz började droppa vikt. Och inom loppet på någon vecka så hade Buzz droppat 2 kilon. Så det funkade liksom. 3000 kalorier var ett bra underskott, vikten bara gled av. Vad hände sen? Jo, Buzz hoppade på kur. Buzz hoppade på en cykel. Och vikten bara gick upp igen. Så Buzz vikt exakt lika mycket som Buzz hade tappat. På 3000 kalorier gick Buzz bara rakt upp igen. När han hoppade på kur. Och nu ligger liksom Buzz plus minus noll. Sen han började på 3000 kalorier. Och han äter fortfarande 3000 kalorier, men det ser betydligt mycket bättre ut. Alltså Buzz fysik ser bättre ut. Den är liksom, den har mer tryck. Fysiken har mer tryck. Men Buzz har ett problem. Och Buzz problem är att han är en vattenballong. Han håller mycket vatten. Och Buzz tänker att Buzz vill komma i form till sommaren. Så Buzz vill inte hålla massa vatten. Och sen så vet Buzz, är ju frustrerad, för Buzz tänker att, är jag egentligen rippad men jag bara håller vatten? Eller är det fett där också som måste bort? Och Buzz vill inte sänka sina kalorier om han inte måste. För att Buzz får så bra resultat nu på det han gör. Så att han vill inte sänka kalorierna egentligen. Men det är nu han ska sänka kalorierna, om han ska sänka kalorierna för sommaren. Så Buzz uppdrag nu basically är att tappa vattnet i huvudsak. Och Buzz har en stark känsla av att det är lite fett som måste bort också. Så Buzz sänkte sina kalorier från 3000 till 3500 kalorier. Och 2500 kalorier, och Buzz känner sig tajtare i midjan, alltså magområdet. Det känns som att magsäcken krymper lite grann, det känns som att det tajtar till sig. Nu har det inte gått lång tid, det har bara gått typ en dag eller två dagar på 2500 kalorier. Men Buzz märker skillnad redan nu. Så tanken är att Buzz måste tappa vattnet, och Buzz misstänker att en stor anledning varför han håller så mycket vatten är för att han är på kur, och för att en stor del, eller en del, jag tror inte det är en stor del, men en del av testosteronet som Buzz tar omvandlas till östrogen, och östrogen binder vatten. Så Buzz tänker att Buzz ska öka sin aromatase inhibitor dos. Så vad kör du, Buzz? Okej, Buzz kör Arimidex för att hålla ner östrogenet, och för att hålla nere östrogenet då så kör han Arimidex. Hur mycket kör du? Han kör en halv tablett. Det är ett halvt milli... Vad sa du? Ett halvt gram. Buzz kör en halv tablett. 3 gånger i veckan. Måndag, onsdag, fredag. Och Buzz tänker att det är en väldigt låg dos. Med tanke på hur mycket testo kör du? 1,5 gram. Buzz ligger på 1,5 gram testo. Får fantastiska resultat, men du håller lite för mycket vatten. Du kör en halv Arimidex 3 dagar i veckan. Och nu är planen att öka Arimidexen till en halv tablett varje dag. För att se ifall det hjälper för att tappa vattnet. Där har vi Buzz plan. I kombination med kalorisänkningen från 3000 kalorier till 3500 kalorier. Och dessutom så kör 20 minuter cardio. Buzz kör 20 minuter cardio efter sina träningspass. Så det är liksom strategin nu mot att tappa vattnet och komma i form till sommaren för Buzz. Men Buzz är inte 1,5 gram testotrenden nu, Buzz. Om du inte har hängt med, Buzz. Så är trenden just nu att du ska bara ligga på typ 300 mg testosteron. Och sen ska du maxa Primo och Masteron. Nej. Buzz säger att det är dyrt som fan att lägga in samma milligram Primo. Buzz älskar testo och tycker testo gör jobbet som ingenting annat. Buzz, testo är billigare, testo gör bättre jobb för att packa på massa, tycker Buzz. Och
Vad säger du? Bioidentiskt. Ah, testosteron är samma ämne som vi har i kroppen, det är det jag bara menar. I alla fall, Bas gillar testo. Bas gillar testo och Bas säger... Ja, precis, det var det jag tänkte säga. Bas säger att hans erfarenhet är att höja testot ger mycket resultat. Och därför så höjer Bas testot och ligger inte bara på 300 mg TRT, super TRT-dos i veckan, utan Bas gillar att öka testot. Kör någonting till testot? Ah, lite EQ. Bas kör lite EQ till testet. Är det allt? Ja. Ja, det var allt. Det var inte så farligt. Ja, i alla fall. Så där har ni Bas uppdatering. Så ligger det till. Allting ligger till så med Bas. Jag hoppas att du tappar vattnet, Bas, så att du kan glänsa på stranden snart. Sommaren är pretty much här. Det är fan varmt nu, by the way. Alltså jag sitter och svettas nu i den här tröjan. Kommer fan inte behövas mycket uppvärmning nu. Så det är nice. Så planen idag är axlar. Och jag tänker att jag ska börja med en press. Och jag ska börja... Jag ska köra ett set där och jag ska köra ett dropset. Jag blev lite inspirerad nu när jag tittade på Milos och Regan. Så att någon ny övning, någonting kreativt lär väl komma in i dagens pass. Men i alla fall, det börjar med axelpressen. Jag tror att det blir Smith-maskin. Och jag tror att det blir 80 kilo. 80 kilo i Smithen för axelpressen. Känns rimligt. Och sen så dropset på det. Därefter så tror jag nog bara att jag maxar mittenhuvudet och rear-deltsen. Eller i och för sig, jag ska nog säga maxar, för att jag menar, som jag sa innan, min återhämtning är ju inte helt och hållet on point just nu av någon konstig anledning, vilket inte gör någon sens. Men jag får jobbet gjort. Jag fokuserar liksom inte mer på front-delten efter jag har gjort pressen. Det var egentligen det jag skulle säga. Och sen utöver det så tänker jag att jag ska få in lite armar, för att jag tränar armar varje dag och det blir bättre att träna armar på gymmet för mig än att försöka göra det hemma med gummiband. Alltså jag hatar att pumpa med gummiband. Hantlar är så mycket bättre. Personal preference. Hatar inte ifall du inte håller med. Så ja. Armarna. Sen. Alltså jag försöker få in vader, underarmar och mage så ofta som det går. Men jag har också insett att det är orealistiskt att tro att jag ska få in allt det där i slutet på alla mina pass. Så att jag tror jag ska välja någon av dem. Jag tror jag väljer vader, underarmar eller mage. Om jag fortsätter med det så kommer det aldrig bli mage. Mage är det värsta. Hatar att träna mage. Men jag tror att jag väljer en eller två av dem. Och sen så gör jag cardion. Cardion känns bra, by the way. Jag brukar alltid göra... Alltså jag har aldrig fått... Du vet när man cyklar... Jag har aldrig fått det att kännas bra i mina ben. Det har alltid känts lite konstigt i knäna. Men nu har jag testat cykeln igen och nu känns det bättre. Och jag vet inte vad jag gör annorlunda. Men det känns bättre i knäna. Så jag kommer fortsätta nu att köra cykeln som cardio. Så länge det känns bra i knäna. För det är lite lättare att öka pulsen på cykeln än på bandet. För att jag tänker inte börja springa på bandet. Det är no go för mina knän. Och det är no, det jag kommer inte börja springa. Jag kan öka inclinen. Och jag kan öka tempot så länge jag inte springer. Men jag tänker inte springa på bandet. Det är not my thing. Vem vet. Någon gång kanske i framtiden. Men inte nu alltså. Inte nu. Så det blir ett superhjältepass idag helt enkelt. Axlar och armar. Det var så jävla bra för att Aaron sa det, alltså min polare, ni som har hängt med ett tag vet vem det är. Han sa det att axlar och armar, det är superhjältepasset. För att det är liksom superhero-looken. Och jag bara tänkte efter, bara det är klockrent. Det är axlar och armar som gäller för superhjälte-looken. Och man kan inte få för mycket axlar och armar. Det går inte. Fråga Rich Piana. Nu kan man ju inte fråga honom, men man kan kolla upp liksom och... Man kan kolla upp och fråga honom. Och så kommer du få ett svar. Och det är ju såklart att du inte kan få för mycket axlar och armar. Rich Piana, chilla med Gud nu. Alltså jag är ju en sån som tror att Gud är med oss alltid. Hela tiden, överallt. Och att man kan känna Guds närvaro. Så på det sättet så chillar vi alla med Gud. Jävlar vad mycket bilar det var här idag. Ja, jag hoppas att det inte är mycket folk på gymmet. Lite folk gör inget, men inte mycket. Vi får se, det säkert
annat också. Det är inte helgdag idag, så det är fan vad skumt. Ja, vi går in och ser hur det ser ut helt enkelt. All right. Så först och främst. Det där. Det är en finne. Och jag vet om att många kommer tänka. Ja, no shit Benjo. Och andra visste inte bättre. Och kunde tro att det var något annat. Men det är en finne. Inte för att det är kul att ha en finne där oavsett. Men det är en finne och ingenting annat. I alla fall. Axeln har 3 stycken huvuden som vi ska träffa idag. Eller hur? Väldigt pedagogiskt. Vi har framsidan. Där, vi har mitten och vi har baksidan. Och jag tänker börja idag med att aktivera alla huvudena. Med ett tri-set. Och detta är egentligen inte riktigt till failure, men det ska fortfarande vara utmanande. Och detta är liksom aktivering. Så att det är aktivering, det är inte en pre-exhaust. Det innebär att vi ska inte ta ut muskeln helt och hållet. Men vi ska ändå jobba in mycket blod i området. Detta är egentligen också uppvärmningen. Så jag har värmt lite grann, men inte mycket. Jag kommer köra 10 stycken reps framåt. 10 sidan och sen 10 baksidan. Och så kommer jag köra 2 varv på det. Så att det blir 20 reps på varje runt. Och ingen vila överhuvudtaget, utan rakt på saken. Och om man behöver vila på vägen, då får man såklart göra det. Men då ska man ha i åtanke till nästa gång att ja, men jag tog för tung vikt. För att man ska inte behöva vila. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var tungt. Det var precis rätt vikt. Jag hade 10 kilon. For your preference. Nu kör vi axelpress i Smith-maskinen. All right. 80 kilo dropset. En mer till. Yeah.
Sista nu. Jag har jobbat lyft upp armarna till stången. Okej. Tack som fan. Fan, ljuset konstigt här. Ta en pumpcheck. Ja, fortfarande konstigt ljus. Jag kan säga att axeln nu, fan, syns inte ens hela frontdeltan. Linnet täcker. Fan, vi hittar bättre ljus. Här kanske. Alltså frontdelten nu. Helt friterad. Helt friterad. Right. Mittenhuvudet nu då. Så denna snor jag rakt av videon som jag tittade på innan idag. Som Regan körde. Så körde först upp hit. Sen rakt hit. Och sen hela vägen upp runt. En av varje på rad liksom. Och sen börja om såklart. Så ser vi, jag gissar med vikten. Jag vet faktiskt inte, men jag tar 8 kilo nu. Det är knappast en övning när man kan ta tunga vikter. Så. Jag ville ta en till där på varje, men då jag insåg direkt att det hade blivit sämre kvalitet. Och då vilar jag hellre lite längre, ni hör. Det är fortfarande slut från den där smiffpressen. Jag tar hellre vila och kör ett set till och ökar volymen på det sättet. Fan, armen ser jag. Fast det är en sån sak jag får upptäcka i datorn. Nu tycker jag det ser bra ut. Kontrasten här. Coconut-deltan och armen. Men ibland så tar man upp det i datorn sen. När jag ska klippa ihop det. Och tänker, det där ser fan skit ut. Okej. Okay. Kör en till. Okej. Sista jag bara svingar, men den var nice. Den var jävligt nice. Okej, vi hittar på någonting annat nu. All right. Övning nummer. Först var det pump-appen, sen var det smiffen. Sen var det Milos variant. Så det är övning nummer 4. Kommer köra rakt upp så här. Ni har inte pallat mer. Vad heter den här? Upright rows, exakt. Så front raises och sen upright rows. Och jag kör med en stång med EZ-formen, så den är liksom räfflad. Det spelar egentligen ingen större roll, utan poängen är att där och sen där när man inte pallar mer. Mm.
Håller axlarna. Boom. När det kommer till axlar så har typ bro-communityt kommit överens om att det är kort vila som gäller. Vad de andra säger vet jag inte riktigt, för att jag ska vara helt ärlig, jag är en bro. Jag är en bro at heart. Så jag följer bro-communityt. Och om science någon dag kommer med någonting nytt som faktiskt förändrar skiten, då kommer jag vara där och lyssna. Men det var länge sedan det förändrade någonting. Så vi tränar på samma sätt som vi har gjort nu i typ 20 år. Jag tror jag ljög innan. Vi tränar ju faktiskt inte likadant som vi har gjort i 20 år. Utan det är alltid trender som kommer och går. Så det är alltid olika saker som är inne. Men jag har inte sett att fysiken har blivit bättre. Så jag tror att om man kokar ner det till det som faktiskt spelar roll i grund och botten, så tror jag det är så enkelt som att träffa muskeln man vill träffa och träna en hårt som fan. Jag tror inte det behöver vara så jävla mycket svårare. Okej, så exakt samma igen, fast med mer fokus på baksidan av axeln. Så jag hänger fram här. Så kommer vi rodda här, baksidan. Sen lyfter uppåt här. Kommer koppla in mer baksidan än innan när vi stod upp. Det kändes bra. Det kändes jävligt bra. Förra tog bra, men jag känner att jag vill ha någonting mer specifikt isolerande. Och jag menar, då finns det ingenting som slår denna. Om du inte har just den här maskinen på ditt gym, stressa inte. För det här är egentligen en helt vanlig pec-deck. Så att de brukar komma nerifrån. Och så kan man liksom vända den och köra bröst på ena sidan. Eller baksida axlar på andra. Det är en sån maskin. Så det är liksom, den bara ser annorlunda ut. Den är jävligt bra också, det ska jag liksom erkänna. Men man behöver inte ha just denna. Det är poängen jag försöker göra. Förhoppningsvis så behövs bara ett sätt här. Ett sätt exakt rakt på rear deltsen. Connect. Go. Mm.
försöker jag så här. Perfekt. Perfekt. Så av någon anledning, jag vet inte varför, men jag är sugen på tunga sidlyft med kabel. Så då blir det tunga sidlyft med kabel. Okej, kör en pumpcheck, sen är det armar. Nice. Alltså, helt okej skulle jag säga. Rear-delten inne, mittenhuvudet inne, front-delten. Yes, sir. Yes, sir. Har jag galet absurt tryck? Nej, det skulle jag inte säga. Men jag har... Jo, alltså shit, jag bara trycker och så blir det bättre. Okej, vi håller den här nu. Fan, bättre tryck bara av att hålla den. Jag skulle säga att jag har ett 7 av 10. Kanske 7,5 av 10 i pump. Fast de är fan hårda när jag trycker. Ja, armar, let's go. Håller det simpelt, helt vanliga hantel curls med twist. Börja där, sen får vi se vart det tar oss. Jag valde 15 kilon, så skulle säga varken jättetungt eller jättelätt, någonstans i mitten. En till på varje. En till. Vad fan, ett bra första set. Riktigt bra första set. Set nummer 2. Hammer. Båda samtidigt. Vilan. 30 sekunder. Där någonstans. Någons mobil som ringer. De som har följt mig ett tag nu borde veta om att jag älskar spider curls. Alla varianter. Okej. Här framme. Detta är lättvikt. Bara som ni vet. Väldigt lättvikt. Squeeze. In med armbågarna under vikten. Squeeza biceps som fan. Och så många reps som det bara går. Oh.
Ska man sträcka ut dem nu också? Ja, det gör vi. Okej, så jag tror att de flesta som är inne i industrin och försöker bygga muskler, som gör lite research just nu, kommer komma fram till att det är jätteviktigt att träna muskeln i det utsträckta läget, i det mest utsträckta läget. Och jag håller med. Och jag gillar att göra det i slutet av passet, när man har pumpat upp muskeln, så att man har så mycket blod i muskeln som möjligt när man sträcker ut den. Så att det kommer göra betydligt mycket mer ont. Man kommer vara lite svagare och det kommer vara mycket, mycket jobbigare på alla sätt. Men jag gillar inte idén att man går in och sträcker i en muskel och drar ut den hårt när den är kall. Det känns som ett recept för att skada sig. Och dessutom så kommer man få mer utav stretchen när muskeln är pumpad. Så kör den nu som sista för biceps. Jag kommer hålla långt ner på hanteln så här. Så ni ser lillfingret in till. Så hanteln kommer liksom tvinga ut så här. Och då kommer jag öppna upp för en ännu bättre stretch. Bröstet upp så här. Låt den hänga ner. Men inte helt rakt ner här. Utan lite framför här. Så får man bättre stretch. Så någonstans i mitten. Man vill inte ha den här framme. Man vill inte ha den helt nere. Utan någonstans i mitten här. Öppna upp handflatorna rakt uppåt. Låt hanteln tvinga ut bicepsen. Och sen härifrån. Squeeze. Och sen dra. Det här var faktiskt gränsfall till för lätt vikt. Ja, vi steppar upp snabbt som fan. Samma sätt. Det är fortfarande samma sätt. Upp. Ökar från 20 till 9. Okej, detta känns på ett helt annat sätt. Okej, så här ska det kännas. That's it for biceps. Triceps nästa. Kollade precis på klockan. Och nu är det fan jävligt bråttom. Så jag hinner bara ett sätt här. Men ska fan få jobbet gjort ändå. Droppa den. Let's go. Nu jävlar. Mm.
Sista droppen. Sista droppet. Let's go. Ah, that's it. Oh. Tack så mycket för att du kollat på dagens avsnitt av Det Dagliga Stålet. Jag hoppas att du gillar det och att vi syns imorgon i nästa. Ha det fint.